okej äventyrsspelet Flux. Birk har just besegrat en kummelgast, eller sluppit skada från en kummelgast. Vi ska följa krigaren Airo som är uppe i ljusa skogen. Samtidigt som Birk möter den här hemska kummelgasten som möter Airo någonting här från ljusa skogen, nämligen ett litet skogstroll. Troll är elaka, fula, småaktiga, klåfingriga och bråkiga, men de är också starka och vildsinta och lojala krigare för ondskan. Skogstrollet spottar på sin kniv utan att släppa det med blicken. Vinst. Om du kan byta in två besegrade svartfolk för att dra ett föremål. Okej. Här har vi då ett läskigt skogstroll. Strid 16, fly 14. Airo vill slåss för Airo är en krigare. Nu ska vi se. Airo har ett vapen här, ett kortspjut. Det står att det är ett stickvapen och det är en eller tvåhandsvapen. Man kan använda det som vilket som. Ger plus 2 i närstrid om man har minst 2 i färdighetsvärdet. Annars ger det bara 1. Airo har 3 i enhandsvapen, 2 i tvåhandsvapen. Så Airo använder det som ett enhandsvapen förmodligen. Och ska då slå tillräckligt mycket. Ta i sina tärningar. Och då ska vi se vad det här blir. 10 plus 3 för enhandsvapen. Det är 13 plus 2 till för ett kortspjut. Det blir 15. Det räcker inte för att besegra det lilla skogstrollet. Ajajaj, tänker Airo och är lite listig och använder en sån här fluxkristall. De som man kan använda för att påverka ödet. Offrar en sån och får därmed slå med tärning. Ska vi se vad det här blir då. 1 igen! Ajaj, tänker Airo och är betalar en till, bara för att det går. 4. Då ska vi se, då borde det här bli 13 plus 3, 16 plus 2 till 18. Airo vinner över skogstrollet. Mahaha. Behåller det här som en trofé. Jag kan byta in två sådana då mot två svartfolk för att dra ett föremål. Så lägger han här bredvid sitt karaktärsblad. Och då har Airo gjort det som händer henne den här dagen. Vi ses i nästa film.